Så Loreen har vunnit Mello, men Eurovision kommer vara den galnaste utmaningen någonsin. Låt oss kolla in om Loreen har en chans att vinna. Elektro, rock, rap, rysk hyperpop. Den är verkligen alltid ett. Men en sak gjorde den rätt, den fick mig hype. 6 utav 10. Och från Storbritannien kommer May Mueller. Den här får faktiskt en 7 utav 10. Och sen kommer vi till Polen. En av de sämsta låtarna i Eurovision. Polen ligger faktiskt just nu lite kontroversi och drama. Den här artisten Blanka som vann var inte folkets favorit. Hon vann enbart på grund av hennes relationer till polska nyhetskanalen TVP. Och det hade inte varit värsta grejen om det inte vore för att låten som hon vann emot var så mycket bättre. 3 utav 10. Och innan vi loggar ut, Danmark har någonting att visa oss.